Här ute är det 0 grader. Det är kallt som... Jo, fast man vill ändå hoppa i vattnet för det är varmare där. Ingen vet vad vi ska göra. Nej. God morgon! God morgon! God morgon! God morgon! Idag, dagens avsnitt är sponsrat ut av Bula. Ja. De har utmanat oss i en trekamp. Extrem trekamp. Ja, extremsports trekamp. Det är 3 sporter vi kommer tävla i. Det är det här när vi åker barfota på vattnet. Vad ska vi göra idag? Vi ska åka barfota efter en båt. Ja. Vattenskidor på fötterna alltså. Vi har motocross och så har vi parkour. Vad heter det då? Ja, men det är det. Ja. Men jag menar att det är sjukt att vi ska göra det. Den som längst står på vattnet och gör snyggast grejer, ja, den vinner idag. Den vinner ju. Ja. Jag tycker att instruktören ska få utse vinnare helt enkelt. Ja, så är det. Vi har ju med ett proffs. Per heter. Vi ska alltså stå på vattnet med våra bara fötter. Det är minusgrader. Vi har en bastu här. Ska vi gå och hälsa på instruktören så vi får lite känsla för vad vi ska göra? Nej, det måste vi nästan. Ja, vi får med oss hela. Så den här kommer över huvudet på dig. Ja, så. Men det är fan 1 november idag va? Ja, det är det. Det är fan viktig detalj. I november vi ska åka vatten. Minus 1 också. Jag känner mig, det här känns skit. Alltså, den här är jättevarm. Ja, Lukas, vi är inne i bastun nu. Alltså jag tycker såhär, det är fan varmt i vattnet nu. Vart är vi nu? Vi är i Vänersborg. Vänersborgs vattenklubb. Vänersborgs vattenskidklubb. Yes. Vi ska åka barfota, vi ska åka på bom. Ni har inte åkt barfota förut. Nej, så det nej, har åkt vatten. Eller har ni åkt vattenskidor? Nej, det har vi inte gjort. Det är ännu bättre. Men det här är liksom nästan det lättaste att börja med, ska jag säga. Så vi kommer åka efter båten där. Vi kommer hoppa ner på, alltså uppe i fart. Sen hoppar ni ner på vattnet och ställer er på fötterna. Så liksom ner. Så. Och så kommer ni stå och åka och så kommer ni få lite olika utmaningar. Att ni ska åka på en fot, ni ska hoppa. Och sen får vi se om vi inte ska lägga på ett handtag också. Ska vi köra sensakt på sig om vi som börjar? Ja, hur lägger vi upp det här? Ja, precis. Vi får... Den som är ute får bestämma. Om man vill börja eller inte. Om ni två har sten. Och du har påse. Sax eller påse. Ja. Vad som helst mudda. Ja. Vad händer då? Får jag... Då bestämmer du. Om jag vill börja eller så får vi klunsa vidare. Ah! Alltså Edvin. Ah! Det här är ju seriöst nu. Vill ni börja? Jag vill börja. Jag med. Så man får sätta sig i bastun sen. Sensakt på sig. Yes! Jag börjar. Nej, jag vill inte börja. Nej, jag vill inte heller börja. Vi lurar honom. Fan. Nej, men du vill inte jag heller. Jo, jag börjar. Jag kör. Då kör vi. Ja, då kör jag 2. Fan! Oj. Men du måste ju för fan, du måste vara jätteförsiktig. Ge mig handen då. Oh shit. Bra bekänt. Men vet du vad som jag tycker är intressant, Edvin? Vadå? Det är att du aldrig har bandet runt halsen. Nej, du behöver sitta. Typ, du kan ju liksom... Tappa den. Ja, jag blir så nervös, vet du. Ja, jag åker först. Jag känner mig självsäker. Det ska du inte göra. Det ser jävligt professionellt ut här alltså. Ja. Det ser väldigt taggad ut. Det här kommer bli årets åk. Ja, det är verkligen, för jag har fan inte åkt i år. Ja, så hänger man här. Nu kör vi. Skojar du med mig? Det ser helt sjukt ut. Vad cool. Det såg så jävla lätt ut när du gjorde det. Det kommer se helvete ut när vi gör det. Det är lätt. Och du gör sån piruett som han gjorde. Åh, jag vet inte. Frågan är om jag ens kommer ut på bommen. Du vet, jag vet inte om jag har klarklattat ut det. Men det såg inte så kallt ut. Jag tror det gäller att man ska vara självsäker och bara, nej, nu kör vi. Bang. Du vet, vi kommer ramla så mycket ner i vattnet. Vet du vad det första jag blev förvånad över? Det var när du körde iväg, att det gick så jävla fort. Att jag tyckte inte att det skulle gå så fort. Nej. Alltså vi blåser ju på i 55 km i timmen med fötterna på vattnet. Ja, det kändes riktigt snabbt. Det här är så sjukt. Jag håller dig nu, Edvin. Så in i helvete tror jag. Han var inne under. Hur gick det? Gick det bra? Ja, det gick bra. Du, är du lite nervös här? Ja, lite nervös blev jag. Det blev skraj. Kör bara rakt. Är det propeller under här? Helt galen. Han var under båten. Han var under, hörde du fan du slog här under. Vi kommer aldrig klara med den.
då kan vi säga en gång till hur man svingar ut. Ja. Jag kommer se det ganska snart. Ja. Om det är någon idé att prova eller inte. Jävlar! Pisseblöt! Hela kameran! Kolla kameran! Fan, vi får skynda oss in nu och kolla Edwin! Fuck alltså! He's wet! Edwin! Sådär ja, jag måste ändå säga att jag är väldigt glad att jag blev först. Nej, så jag kan skrämma upp grabbarna lite sen. Det här med kylan och allt. Känns bra. Jag är så nervös va! Bara det här steget! Så ja. Snyggt! Hur gick det i slutet där? Hej, bra. Imponerad. Åh, jag är supernöjd, jävlar. God känsla va? Men nu fattar jag känslan. Ja. Helvete vad det sticker alltså. Ja, det gick ju skitbra. Men jag tänkte där, vad fan. Tryck ner bra, försöka vara bakåtlutad. Och så bara, det kändes knappt att jag körde i fötterna faktiskt. Det här var fan kul, fy fan. Ruggigt kul. Jag kör igen. Jag skakar alltså. Ja, men det går så fort. Fan, helt kockar. Ja, vi kör igen. Prova då. En fot. Bara känna hur det känns där. En fot alltså. Jag kanske gör det, men, ja, jag, men bara känna liksom, vågar inte. Ja. Har du en till i det eller? Ja, jag tror det. Ja, det tror jag också. Jag kom ju upp en gång där när jag åkte fram. Nu känner jag faktiskt att när jag kom i vattnet. Det är ju rätt gött att komma upp faktiskt. Ja. För det var jävligt kallt. Ska vi prova en sista gång då? Ja. Så ska jag försöka få upp benen. Så se om det går. Nu. Du kommer fram bra, men sen så går du ner lite för hårt. Vi kör helt tillbaka vägen. Ja. Det kändes som att jag hade styrkan till det första gången. Nu känns det bara så här. Det känns som att ta i mer än vad jag behöver. Ja. Vi kör en sista gång. Den här gången ska jag klara det. Vi ska se om jag får upp en fot. Klarar jag inte det, då blir det ingen bärs ikväll. Ja. Jag vill ha det. Armarna känns ganska klela, men vi får se. Kom igen nu, du löser detta. Ja. Jävlar vilken piruett! Jag slår i puckkulan! Nej, jag är faktiskt färdig mot bastun. Ja, jättebra jobbat. Snyggt. Ja. Bastu! Trött i slutet ja. Där eller? Alltså första gången gick du, men sen jag tror då andra, tredje, fjärde. Jag vet inte vad jag gjorde. Det är inte så jävla kallt alltså. Såg det bra ut härifrån eller? Ja, första gången i alla fall. Hur ska det här gå, Emil? Så typiskt att Lukas börjar och klarar det. Ja. Då måste man ju klara det. Men han gjorde en volt i slutet. Ja, jäklar. Nej, det här är ju vansinne. Okej, okay, så. Det ser jävligt bra ut. Eddie, vad tror du? Jag tror du klarar det galant. Så någonting, eller? Jättebra. Nej. Gött. Nu kör vi. Kommer du, Kalle? Ja. Yeah!
jävla bra, Kalle! Helvete vad kallt! Det är så kallt! Oh. Så ja! Bra! Det kändes som att jag började blöda näsblod när jag stod där. Men det var med vattnet sådär. Men jag var lite sugen på ett tag när jag stod där och köra en. Men det löser nog inte, va? Jo, men vi ska prova det nu. Första, när jag kom i vattnet första, direkt. Den skunden så. Det var det. Jag har klarat det i alla fall. Nu är allt bara en bonus. Jag har ju fötterna domnat, så det är skitsamt. Ja, vi testar. Gör vi. Hur känns det? Det smällde gött i huvudet, du. Helvete vilken smäll. Wow. Känns det okej eller? Det smällde på rätt bra alltså. Men vi säger inget till Jonas. Jävlar, det är bra tryck. Fan, du ser groggy ut. Ja, jag blev lite groggy. Fick du det? Oj, jäklar. Där blev det verkligen så. Du satt i fötterna, flöt bak och sen orkade du inte hålla kvar där. Så det blev verkligen rätt ner i. Man får ju en chock alltså. Man hinner inte med att tänka så mycket. Nej, nej, nej. Det är bara smällar. Potent bara. Ja. Oj. Det är tur att jag har den här. Måste ha flytväst. Ja, vi ska köra en sista tillbaka eller? Vi kör tillbaka. Ja, jag måste ju klara tillbaka. Ja. Jag kan inte sitta i båten för att tillbaka. Han har inte drönaren uppe, va? Kör de inte drönaren? Nej, men vänta lite nu. De är i bastun kanske. Ge oss 5 minuter. Sitter de i bastun? Ja, jag tror det. Nej, men vad fan. Gå ut nu. Kör vi, Kalle? 1 november. Ja. Okay. Ja. Helvete, Kalle. Nej, nu är det bra. Helt sjukt alltså. Nej. Bra. Jag har klarat det. Du har klarat det, absolut. Ja, bra kämpat, Kalle. Tack. Stolt över dig. Så ja, sista man. Oj, det är svinget ju. Nu jävlar. Du som blir född. Du blir född på nytt. Vad tror ni då? Tror ni de, båda två har ju klarat det. Yes. En gång. Båda två en gång. Jag lyckas stora några meter och sen så blev det. Ja, okej. Ja. Ut med armarna, fram med fötterna och gå ner med böjda ben så att du verkligen landar på vattnet. Inga raka ben. Nej. Böjda ben. Det här löser du. Här tar vi. Åh, jävlar! Satan vad det gick! Mina fötter! Vilken jävla grej! Jag kom ju upp igen! Det var skitsnyggt! Mina fötter! Kolla på dem här! Jag tror de är döda. Åh jävlar! Det största problemet hörde du var när kepsen skulle åka av. Ah shit, kepsen! Nej, jävlar! Har de andra klarat sig att komma upp så på rumpan och upp igen? Nej, det har de inte gjort. Då måste det vara ett pluspoäng där. Oj, helvete! Alltså mitt face! Såg du det? Han är så jävla... Ja, men då drönare. Han vill ha drönare. Edwin. Men fan, du kom upp flera gånger. Jag väger att släppa. Ja, det är bra. Ska jag vara längst ut igen nu då? Ja, vi kör längst ut igen. Samma sak igen nu bara! Oh!
också på där. Vilken jävla grej. Alltså min hjärna fryser. Jag är klar. Jag vill verkligen att du ska testa Edwin. Nej för fan. Snälla. Imorgon. Men titta på dem. Alltså jag känner ingenting. Ja! Det är tur att man har lite hår så att det kanske det värmer. Tanken om en baste nu. Vad tyckte du om oss? Jag tyckte det gick väldigt, väldigt bra. Ni var duktiga. Och det, nej, men jag trodde att det skulle gå bra, för ni har ju koll på läget. Jag tror du är den enda som säger ni har koll på läget. Ingen som tycker det om oss. Jag fick inte ihop det. Om du skulle ranka 1-3 med start på trean, vem säg bara vem som är bäst. Jag vill inte vara sist. Nej, men vi börjar inte med i den enda. Vi börjar med den som är bäst. Okay. Jag tror att nu ska vi se... Nej, det får bli här. Ja, gör det så! Ja, det var en enkel seger. Alltså, ni andra var... Ja. Alltså, det var jämnt skägg. Det var lika dåliga. Men jag tror att Lukas ändå bjöd på det bättre fallet. Just det. Jag tror att vi fick några fler volter. Ja, du gjorde några piruetter där ju. Mm. Ja, jajamän. Men vad betyder det om jag vinner nästa gren? Då är du klar. Nej, fan vad kul att vi fick komma och göra det här, Per. Ja. Jävligt bra jobbat. Tack så jättemycket. Det var riktigt kul. Nu blir det motocross. Nu är det dags för cross, ja. Vem vinner det, Per? I och med att du frågar så röstar jag på dig faktiskt. Ja, det är bra. Jag kommer förlora. Ha det gött, Per. Gött! Tja. Tjena, Orsan. Du, kolla på den här skiten. 300 kubik, körde 110 på banan, 1.42 i rekordet. Idag ska Lukas slå det. Vi har sagt det. Den här grenen kommer bara Lukas köra. Det har i och med att det är livsfarligt. Men det har vi aldrig sagt innan. Vi har inte sagt det. Nej, det har vi faktiskt inte. Nu är det dags för nästa deltävling. Ytterligare livsfarligt. Ja. Mm. Eller extremt. Ta bort livsfarligt, det låter ju hemskt. Fast det är livsfarligt faktiskt. Ja, det är det faktiskt. Ja, det är det. Ja. Har du brutit några ben? Ja då, lite har man väl haft sönder, men inget så extremt. Men vi har ju med en expert här idag som har kommit tvåa i junior-SM nu senast. Oj, ja. Det stämmer. Grattis. Tack så mycket. Vad tror du att du kör den här banan på ungefär? Det ligger väl runt 1.43-1.44 där någonstans. Och vad tror du vi klarar på ungefär? Det är svårt att säga så, jag har inte sett dig köra, men runt 3 minuter kanske ni kör på. Ja. Så vårt mål är alltså att komma under 3 minuter? Är vi bra om vi kommer under 3? Bra vet jag inte, men alltså... det går ju att diskutera. Det är godkänt. Det är godkänt. Vem börjar nu då? Sten, sax, påse eller? Sten, sax, påse! Yes! Jag är sist. Han! Jäkel! Jag kommer börja, jag lovar dig. Jag hoppas det alltså. Vänta. Kalle, vad ska jag ta? Jag har tecknet här bakom. Nej, Lukas, vänd om. Nej, vänd om då. Ska vi se om det funkar. Vänd om. Jag hörde att du sa påse. Samma påse. Vänta, ja, nu kör vi. Det är en slags påse. Nej! Du, han sa ju påse att du skulle köra påse, körde han sten. Ja, jag vet. Ja, men det är ett mindgame. Fast han får ju välja, han kanske vill köra. Du kanske vill köra. Vill du köra först? Jag vill faktiskt köra andra först. Han sa först nu. Nej, då börjar jag. Nej, jag är bråttaggad. Nu kör vi. Det är kul, för när vi hade det där snacket med Bula om vad vi skulle hitta på ihop, då var det viktigt att vi skulle göra något galet, något roligt och något som inte blir så episkt. Och jag kan lova att det här kommer inte bli episkt. Nu är det min tur! Jävlar! Hör du? Vad är det här? Låt oss stå så bakom kullen. Nej, vad är du? Va? Vad är du? Va? Ska vi se hur det här går? Så börjar tiden när du åker förbi den vattnet. Ja, okej. We'll be right back.
Men du, det är nog hänt. Fan, kör fruktansvärt långsamt. Ja, det är bra när han håller den här hastigheten, då hänger du med. Jag får hänga på faktiskt så där. Åker åtgärdsgruppar. Man hör ju inte han gas. Men jag fattar inte, jag trodde han skulle dra på som fan. Jag trodde också, jag trodde det här skulle vara Jonas grej. Nu jobbar. Kommer till mål nu. Alltså, det gick inte. Det var så jävla, det var så jävla, alltså bakhjulet kändes som att det bara skulle gå så. Alltså, det kändes som att jag... Det såg ut som att du var ute och åkte moppe, du vet. Det kändes som att jag skulle kunna cykla i kraften. Alltså, jag tänkte, det finns inte en chans jag klarar mer än det utan att ramla. Det såg för roligt. Ska jag köra direkt eller? Ja. Jag kan köra två. Ja, det är du som bestämmer. Ja, jag kan göra det. Jag kan göra det. Ja. Nu känner du dig lugnare när Jonas har kört här. Nej, men jag känner att du håller i drönaren och det är kallt alltså. Jag kör. Fan, han är ju snabbt. Vad kan det? Det är läskigt som fan. Däcket åker ut här, så här. Man sladdar hela tiden. Att han var bättre än mig. Nu är det ju Lukas kvar. Han kan ju fucka upp det och köra för både mig och Kalle. Men jag tror att han Kalle har detta. Det gick ju svinbra ju. Jag tror också att det är fan Kalle som har tagit hem det. Men jag ska göra allt jag kan för att köra ikapp den jäveln.
enkel match. Där vi vet ju redan vem det var som vann detta. Den är jag. Det gjorde du bra. Jag har ingen tidsuppfattning alls. Och du fick bra tiden. 1:40 kanske? Ja. 1:42 kanske. Ja. Kan vara ett världsrekord, men ändå. Ja. Vad tror ni då? Lukas. Ja, herregud. Alltså såhär, etta, ingen aning. Två, jo. Tre. Ska vi börja med den som var sämst då? Så vi, ja, vi kan börja med den som var sämst. Det skilde ungefär 45 sekunder från ettan till trean. Jaha. Och den som var sämst var Jonas. Jag satte den. Och tiden var 3 minuter och 27 sekunder. Oh, men det är ju ändå bättre än vad vi trodde. Jag gissar på 3:30 faktiskt. Ja. På andra plats så har vi Carl. Oj, oj, oj. Alltså det är ju... Får jag gissa min tid? Ja. 3:05. 3:12. 3:12 menar jag. Och Lucka låg under 3 då? Och vinnaren är Lukas på 2 minuter och 44 sekunder. Jävlar, det är bra. Men du, det var en enkel vinst. Ja. Det är ju första gången jag någonsin har vunnit någonting. Tänk dig så här då. Du körde snabbast av oss och det gick snabbt som fan. Lukas är 1 minut långsammare än vad proffset är. Ja, det är helt sjukt. Hur fan går det till? Nej, men man såg redan i början att Lukas skulle vara snabbast. För han var mycket aggressivare i körningen redan när han åkte iväg. Generellt så är han aggressiv, eller aggroperson liksom. Nej, inte slåss. Det är lite så. Snyggt, då har Lukas vunnit en, jag har vunnit en. Och nu ska vi vidare till parkour. Ja, nu måste jag vinna parkouren. Annars är jag ju förloraren i den här extremsports. Tre kampen. Alla är vinnare. Jag tror Jonas har en parkouren. Han har styrkan, han är lite smidig. Ja. Vet du vad? Jag hoppas det, för då vinner jag. Och om du vinner så vinner du. Ja. Kalle kan alltså inte vinna. Nej. Det kan bli lika. Det kan bli lika. Om det blir lika så kör vi en sax på som vi som vinner. Oh, det är bra. Det gör vi. Nu måste vi dra dit och vänta på oss. Ja, vi syns här. Ja. Men är det här lugnt nu? Just, det var närmare tur. Woof. Nummer 3 är vi nu. Sista steget. Parkour. Ja. Den som vinner det här, om mellan mig och Jonas vinner allt. Vinner Carl så vinner så vinner han. Vi måste ändå säga det. Ja. Kalle, du har gått i parkour 10 år. Ja. Så att förvänta er en hel del volter. Och vi har 2 parkour-experter med oss här idag. Tack för att vi fick komma hit. Vad är det vi komma? Jaha. Ja, absolut. Noel och Hannes, va? Exakt. Ja. Vad ska vi göra idag? Vi ska köra som en parkour-hinderbana. En speed-tävling kallas det. Yes. Okay. Så man tar sig genom banan på så kort tid som möjligt. Ja, jävlar. Ja, du. Och den som kortast tid vinner då? Exakt. Vi måste köra i vanlig ordning sten, sax, påse, vem som... Ja. Vi kör samma som sist. Ja, det är vi. Sten, sax, påse. Yes. Vad vill du göra? Sist. Jag kan vara först. Det spelar ingen roll. Nej, men du sa det. Eller, det är klart lite nervös är man, men det här känns det som att jag har mer kontroll. Ja. Sten, sax, påse. Nej, du kör först. Jag jävla lurar han. Alltså, jag blir lite sämre. Okej, kan jag få ett försök till? Nej. Snälla. Nej, du är först. Okej, då får ni visa banan nu. Ska jag visa med stil eller bara så snabbt som möjligt? Med stil. Ja, med stil va. Men så får ni göra det så som ni vill. Ja, okej. Ja. Vill man så kan man. Oj! Jag vet. Aj. Ja, det behöver man inte. Det så tar man sig över här. Sen så får ni ner här på något sätt. Ja. Upp. Sen balansgång över det här räcket. Sen är det en checkpoint där ni ska ta ett tag. Okej. Sen. Vill ni så kan ni ta ett steg här. Men helst ser vi att ni hoppar. Men tricket här att du ska hoppa över hit egentligen. Och yes. Här, det är långt. Men. Men en fråga bara, de här volterna, och hur kommer ni bedöma? Det är bara tid va? Ja, ni kan väl få lite stillpoäng, men mest tid. Ja, jag tänker volt så här, jag kan ju dö om jag landar på nacken. Ja, vi ska nog bara klara banan och ta oss igenom den. Jag kanske gör en volt. Ska jag fortsätta visa? Ja, absolut, fortsätt. Och då får ni hur ni vill, ta er under, över. Ja, just den här. Oj. Sen är det en grej här där ni bara ska ta er över. Så avslutas tiden när ni landar på mattan. Det där såg jätteläskigt ut. Ja, det var ju snyggt ju. Jävlar. Jag blir lite nervös för jag kommer känna mig så jävla dålig. Ja, men jag tror att ingen av oss är särskilt bra. Hur ska det här gå?
77 hundradelar. Ja, men vad fan, plus är det blixtfort eller? Plus pålägg för att trampa på låda. Vad får han för pålägg för det? Det blir väl 5 sekunder. 38 sekunder. 38,77. Ja. Klara, färdiga, kör! Vänta! Oh jävlar! Oh jävlar! Aj, det går upp! Nej. 35,37 sillägg där. Då blir 40,37. Du har inte chans. Det är första plats. Men du är jävligt snygg i dina tights. Jag måste ta det här så jag får ett poäng. Då, ja. Då vinner ingen. Du, fan, ta det nu. Ärligt talat, Kalle. Du, fan, missar jag dampen. Ja. Edvin, filma det här först bara. Du var väldigt snabb på att snabba dig. Vad heter det? Den var, Lukas gjorde så här. Färdiga. Kör! Oj! Jävlar! Helvete, Kalle! Vad? 28,99 sekunder, inget tillägg och en nära döden upplevelse. Men Kalle, ja. Du hoppar över det. Ja, men jag trodde aldrig. Du är på faceplantan där, Kalle. Ja. Så. Du hade fått en bula. Det betyder att alla har varsitt poäng. Ja. Viktigt. Vilken jävla trekant det här. Det är så här typiskt. Alla är vinnare. Nej, vi sa ju det innan att vi skulle avgöra på sin sagt påse. Ja, just det. Just det. Kan vi kunna göra. Fan, jag är så dålig på det just nu. Jag har inte min period nu. Var det snyggt eller? Jag tyckte det såg bra ut. Det var många misstag, ja, som vi jobbar med när vi lär ut här. Till exempel att inte få upp höften tillräckligt så att foten fastnar. Nej, just som hände när, Kalle körde. Vinnaren av trekampen nu. Är man unik, ja, då får man ett poäng. Ett poäng? Ja, och det är försten till tre. Okej då. Yes, 1-0. Han är ett. Yes. Nej. Yeah. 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 3-0. Fan, det är vass på sin. Det är man av trekampen. Jag vill på att dö i onödan. Ja. Fan, vad snyggt. Och jag fick ingen. Hoppas att det där var kul. Vi testar extremsporter. Ja, men tack för att du tittade i alla fall. Ja. Det blev kul avsnitt att spela in. Tack till Bula för utmaningen. Tack till Bula för att ni har sponsrat oss. Ja. För det var ett av de roligaste samarbetena vi gjort. Sjukt kul. Riktigt roligt. Utmana oss mer. Det finns inget vi inte gör. Det finns rätt mycket vi inte klarar av. Ja, det är så sant. Det är mycket vi inte testar. Ha det bra. Ja, ha det bra. Hej då.